Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Ja, Emelie Flodqvist, du kan väl berätta lite grann om travskolan här. Vi har ju lite äldre som är med. Mm, precis, det stämmer bra. Idag har vi en vuxenkurs här som går steg 3, en förberedande B-tränarkurs. Så idag ska vi ut och köra lite tempoväxlingar med de här och känna lite på hästarna. Grunden när du börjar här nu då, börjar du från noll med varje grupp eller? Det beror lite på, en del har ju lite erfarenhet och kommer från ridsidan om man säger. Så det beror lite på hur långt de har kommit. Men vi har ju märkeskurser från 7 år och uppåt. Och sen så även har vi för knattar som är från 4 år upp till 7 då. Varför tror du att det kommer ifrån ridning till travet? Det är ju hästar, men det är ju ändå lite olika. Ja, det är det. Det kan jag faktiskt inte riktigt svara på. Men här på travskolan så kör vi mycket på säkerheten och hanteringen runt hästen. Och många föräldrar vill ha det med de små ifrån början. Så jag tror att det kan komma därifrån. De kommer förbi lite grann kanske här, de här gruppen med, när det gäller skotta boxen och rykta och sådana här grejer. Och hålla på selar och ska ut och köra. Vilken väg tar du då? Ja, jag vet inte. En del vill ju bara hålla på med hästen och få det här mjuka värdet om man säger. Och en del vill ha lite mer tävling och den inriktningen. Så man kan välja många olika delar när man håller på med trav och travsporten. Jag kommer dit till dig då, så det är inte bara tävling utan de kan vara med bara för att de tycker om hästar. Ja, det kan de absolut. Och de kan komma hit även för att bara få träffa kompisar och få umgås med hästen samtidigt. Så man får inte glömma bort de värdena heller. Det är roligt när det är äldre som är med och på travskolan, det tycker jag är kul. Ja, det är absolut, att man kan fortsätta även om man håller på med hästarna i ung ålder, så kan man även komma tillbaka sen i vuxen ålder, så det är jättekul. Ni har inte så stora grupper heller, utan ni hinner med varje kursdeltagare. Ja, det tycker jag, och jag tycker den biten är viktig, att man ska få lite feedback tillbaka och vad man kan träna på om man har hästar hemma och lite sådär om man kommer hit en gång i veckan, så det är kul. Hur långa är kurserna? Kurserna är 2 timmar per tillfälle och den här terminen har vi på 16 veckor. Så det är lite kortare på höstterminen och lite längre kurser på vårterminen. Då lär man sig mycket. Då lär man sig jättemycket. Selning, det pågår. Vagnen är på väg på. Är det din kontakt med hästar då från början? Jag har väl hållit på med hästar hela mitt liv sedan jag kunde ungefär. Fast ridning då istället. Har ganska nyss börjat med trav. Skillnaderna då? Skillnaderna är ganska stora, inte bara i utrustning utan alltså, jag menar, det är ju andra miljöer också. Det är ju egentligen djuret som är detsamma. Men jag tycker trav är väldigt kul. Tävlingsjävlig eller något sånt här kanske? Ja, någon liten finns väl alltid. Även om jag inte vet om jag kommer komma ut på tävling. Men ambitionen är nog att ändå ta någon tränarlicens och kunna hålla på lite mer, lite oftare och mer. Och större hästar kanske? Så småningom. Än så länge duger de här väldigt fint. Ja, Bengt Larsson, nu var det selat. Nu är det klart. Nu är det bara att sätta på vagnen och ge sig ut på banan. Hur kom det så att du gick med travskolan? Ja, det beror ju dels på att jag är en sambo som är väldigt intresserad av att ha travhästar. Och då vill jag ju hjälpa till naturligtvis att träna dem. Och då blir man ju kul lite grann. Ja, har du haft någon kontakt med hästarna tidigare? Ja, jag är ju bondpöjk så jag har ju haft ardenner hem när jag var liten då, men det var ju när jag var väldigt liten. Men djur har ju alltid haft kontakt med hundar och sånt, så att det är inte helt obekant. Nej. Vad tycker du om trevligt? Och, ja, du lär dig en hel del förstås. Man lär sig väldigt mycket. Man lär sig ju dels som av säkerhet framför allt. Det är rätt starka djur och det är flyktdjur och det är ganska hårda överallt, så att det gäller ju att stå rätt och passa sig. Har du selat på hästen? Hur lång tid tog det när du lärde dig det?
Ja, själv sedlingen är svårt. Det som tog tid är ju alla remversen som man ska på vagnen. Det tog nog några 4-5 lektioner som vi fick traggla med det. Men... Hur länge har du varit på då med den här kursen? Har du gått fler eller? Nej, vi började med nyår gjorde vi. Med det första två då, grundläggande och nästa. Det här är tredje kursen då, som är på tävlingsinriktat. Du ska utköra lite tempo nu. Vad tänker du då? Det är roligt. Det är skönt. Fortare går det roligare då. Ja, jag tycker att det är som att komma hem och komma hit. Det är så mysigt här. Man får göra allt. Man får hjälpa till med att, liksom, att ta in hästarna och fodra, köra, sela. Man får lära sig precis allt om hur att ta hand om en häst. Jag pratade med dig lite före här och du sa att du började med hästar för många, många, många år sedan. Ja, jag började ju rida på ridskola när jag var typ 10. Och sen trillade jag in på travet några år senare. Och sen så har jag väl haft ett uppehåll från travet. Eftersom jag flyttade härifrån. Och det bara blev så egentligen. Men jag fortsatte att rida, hade egna hästar och har egen ridhäst. Men flyttade hem här för ett år sedan och då kände jag att nu ska jag tillbaka. Travet då, vad är det som är så speciellt om det jämför mot ridsport? Eller ja, ridningen? Ja, jag vet inte. Det är nog roligt. Fart är roligt. Men sen är det nog hela den här grejen att man är med hela tiden. Och, det är roligt. Då är ju hästkunnandet i botten om vi säger så. Men sen får du ju addera en hel del saker här under resan. Då, för att bli, ska du bli B-tränare? Jag hoppas det. Det är väl planerna i alla fall. Jag har ingen travhäst just nu men det finns väl på sikt att det blir det. Och tempoträning ska det bli nu? Ja, det ska bli kul. Vad har du för tankar runt det då? Att vi ska köra på. Jag har svarta. Du har den största hästen? Japp, det går fortast. Ja, Klara Berlin, du börjar på travskolan och nu är du med som ledare. Ja, jag har varit med som ledare i några år nu. Jag har gått på travskolan själv som elev i flera år sedan jag var 12 ungefär. Och nu har jag gått en instruktörsutbildning för ungefär ett år sedan. Som jag är instruktör dessutom. Hur kom det sig att du kom in i trav och att du orkar hålla i så länge? Det var faktiskt en kompis som började med trav och som skaffade en travpony själv som hon höll mycket på med. Så att jag var ute hos henne mycket och hjälpte henne med hästen och sånt där. Och jag har varit hästintresserad hela mitt liv. Jag började rida när jag var 12 och så började jag här på travskolan när jag var 8. Jag började rida när jag var 8 och började på travskolan när jag var 12. Så var det. Nu är du 19 och nu börjar du titta på seniorkarriären då? Jag har nyss tagit studenten och sånt där så jag har väl hållit det lite så här, lite som en hobby vid sidan om liksom. Jobbat lite på travskolan och ja. Har du några mål för framtiden då med hästarna? Mina planer är nog faktiskt att ha det lite som en hobby. Jag trivs med det. Jag tycker det är kul med hästar och sporten och så, men... Det räcker som hobby? Det räcker så faktiskt för mig. Jag tycker det är kul att bara komma ut i stallet och... Ja, det är trevligt där, tycker jag. Bra gemenskap? Ja, det är det faktiskt. Det är roliga arbetskamrater här på travskolan. Har du någon favorithäst då? Det är nog faktiskt Oscar som ska gå med idag, den bruna. Han är ett gotlandsruss. Som jag själv tävlade på när jag hade ponytravlicens. Har du kört stora hästar också då? Nej, inte licens, men B-pony. Det då. Hur tar man den licensen då? Det gör man genom att gå här på travskolan. Så är det kurser som följer upp. Börja med järnkursen heter den för mindre barn. Och sen så går man fortsätta upp med kurserna. Och sen bedömer någon när man är klar för att ta körlicens? Alltså när man har gått färdigt de här grundkurserna. Då är det en kurs som heter guldkursen som är den sista. Och sen så är det då licenskursen som kommer efter den kursen. Som är valfri då såklart. Men för de som vill ta licens och de som är redo så är det bara... Man kör på stora banan? Precis. Så det började med att min kusin hade en travare och sen så började jag rida han och sen så en dag så ville inte han ha sadeln på sig och då satte vi på vagnen och så började vi så.
Jag vet att du har gått på Lillerud. Det finns ju på Färjestadtravet här, travskola. Men du har gått på Lillerud. Ja, det har jag gjort. Ja, det är väl en väldigt bra utbildning som... Ja, det är det bästa jag har gjort faktiskt. Att gå där. Är det. På vilket sätt? Kompisar och allting? Ja, alltså det är inte som att gå i skolan. Utan det är ju en familj. Man blir ju... Lärarna blir som en extra mamma och pappa. Och, ja, man får jättebra vänner och det... Man får hålla på med det man tycker om på skoltid. Det. Och nu har du en egen tävlingshäst här, du kan väl berätta? Ja, vi köpte henne för 2 månader sedan på Facebook. Det gick väldigt fort. Vi såg henne på morgonen och sen så på kvällen var det klart. Och nu ska vi väl göra första start på lördag, får vi se hur det går. Du, jag pratade med min mamma här. Du vill lite mer med travet. Du vill bli kusk. Ja, så ha några egna hästar i träning i alla fall. Det är väl det. Men ja, i 2:an på gymnasiet så var jag väl lite inne på. Jag började tappa intresset och sen så... Nu när skolan tog slut så kände jag bara att nej gud, det här måste man ju hålla på med. Du måste köra ett visst antal lopp och såna grejer för att få licens. Du kan berätta om licens. Ja, alltså vi var ju tvungna att köra, jag tror det var 10 licenslopp för att få licensen då. De var tvungna, ja då måste vi vara godkända lopp då. Så det höll vi på med i vintras och den blev klar nu i våras. Nästa steg nu då? Ja, det är väl att få mer lopp på mig och sen ta föl på henne är väl målet. Och bli lite större och få synas lite mer. Mm, men då måste du köra mer lopp. Ja. Och hur många gäller och sådär då? Vad är det för regler? Ja, det är jag lite dålig på faktiskt. Men det är väl, alltså man måste väl köra typ 150 lopp för att komma upp i kategori 3 och så vidare och så, ja. Men jag kommer fortsätta med. Ja, det kommer jag. Lycka till. Tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. RKMI Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss.